Anledningen till att jag har satt den här inne finns faktiskt många förklaringar till det. Nej. Vänta. Finns många förklaringar till det. Det är för att den, jag inte tycker den är så fin. Så jag vill inte att den ska stå någonstans där den syns. Och sen så är det ju jättesmidigt när jag gör mig i ordning här eller duschar och så vidare. Då kan Mila lyssna på Pidde medan mamma gör något annat. Eller hur? Och så är du nära mig ändå. Okej? Okay. Är du med då? Då får du visa dina bästa dance moves. Ja. På nästa låt, ja. Ja, men ni förstår att detta är ett rätt så bra tidsfördriv. Så hinner jag gör mig i ordning eller duscha eller dansa jag med. Duscha med. Eller hur? Nej, du kan få hämta lite papper så vi kan torka din näsa. Kan du ta papper där? Med det. Nej, du kan ta papper. Nej. Jo. Jag minner mig då. Japp. Nej.